still. Ja, bra, han står ju still här så. Ja, det är bra. 53. Ja, tackar. Startar vi på 53. Ska vi se lyset, hör du? Så. Femton. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör! Full höger över krön. 40. Full vänster. 120. Full vänster. 50. Svag. Svag höger. 30. Medium vänster minus. Öppnar, hinder inne till medium höger över krön, 50, litet krön, 50, svag vänster, sten inner till full höger, 30, medium vänster minus, sten inner nyper, 60, svag höger minus, halvlång över krön, 60, svag höger, 50, sen medium vänster plus sten inner, 50, passa upp sen, gå vänster minus, smalt, gå vänster minus, smalt, 80, medium vänster plus 50. Håll vänster över lyft. Pass upp till sen K höger minus. Smalt 60. Full vänster. Pass upp lyft 60. Full vänster förbi hus 80. K höger i vägskäl över krön 80. Sen K höger minus. På höger minus 30, svag höger minus 100, svag vänster 100, svag vänster till svag höger, pass upp 30, osynlig vinkel vänster i vägskäl kommer, osynlig vinkel vänster i vägskäl, trångt sten ytter här, stenmur ytter här, 150, på vänster, hinder ytter till K höger minus, hinder inner, nyper vinkel här, trångt. Till tvär vänster 30. Lyft svag höger minus 30. Krön medium höger plus till sen öppen vinkel vänster 50. Medium vänster 40. Svag höger minus över krön 80. Pass upp, håll höger över krön till K vänster förbi vägskäl. Pass upp lite här. Kommer gå vänster här. Smalt här 60. Medium höger plus sten inner över lyft till medium vänster minus 40. Tvär höger plus sten inner 40. Medium vänster minus över litet krön. Till krön omgående tvär höger 60. Svag vänster minus till full höger. Dubbelvarning 60. Sen tvär höger plus över bro till tvär höger minus 120. Tvär höger 120. Dubbelvarning, tvär vänster minus, nyper något över krön till öppen vinkel höger här. Jättelurigt här, öppen vinkel höger. Kinks 300. Förbi hus. Full vänster vid skjut, 120. Går lite varv. Ja. Litet krön, 80. Sen medium vänster, pass upp 50, K vänster plus sten inner. På vänster plus sten inner 60. Sen tvär höger plus över krön 150. Litet krön till tvär höger minus halvlång över krön 150. Krön till svag höger minus 80. Jag vet inte, jag slår av responsen på sig. Medium vänster minus sten inner 100. Svag höger plus över krön 50. Krön ner till sen medium höger plus sten inner i sänka 250. Tvär vänster plus 120. Sen öppen vinkel höger mellan hinder. En öppen vinkel höger mellan hinder kommer 60. Svag vänster över krön öppnar 80.
Svag vänster över krön 250. Svag höger minus över krön nyper halvlång. Över krön, upp en vinkel vänster sen. 80. Full vänster 50, sen medium höger minus. Till svag vänster över krön, öppnar och nyper tvär. Här framme. 60. Svag höger minus över krön till medium vänster minus över krön. 60. Medium höger minus över krön 30, svag vänster minus 50. Tvär vänster plus till svag höger. Krön till medium höger plus, ner över krön 200. Krön till full höger 50. Medium vänster plus över krön, sten ytter. Till medium höger nyper tvär plus. Till kort svag vänster över krön 30. Till tvär höger minus. Till K vänster minus 30. K höger 30, tvär vänster minus, öppnar förbi mål. Sen är det 40 efter mål. K höger kommer efter mål. K höger här framme. Här är K höger. Går han skitvarm eller? Ja, han var ju på 100 grader där, så jag slog ju av. Ligger de lika eller på där? Ja, den där visar nog lite mer 100. Den här visar 94 nu, men han har ju gått ner lite. Ja, tack!